vi ska sluta prata om Torkel Pettersson. Istället ska vi nu gå vidare och göra någonting vi aldrig har gjort förut. Nej, vi har en lös idé, Victoria, om att jag ska inte säga att det är en gammal dröm som jag och Filip har haft. Ja, det kanske möjligen du då, jag vet inte. Men vi skulle vilja förvandla oss själva till ägg och bacon. Och i någon mån ska vi förvandla dig till toast. Kanske inte förvandla dig, så man kan tänka sig en toast med ägg och bacon. Och så ibland kan man göra bacon och ägg på toast. Ja, precis. Så vi tar det därifrån och går upp och börjar steka helt enkelt. Ja, absolut. Ja. Vad är det där? Blåsande? Kan du... I'm a good blower. Ja, det där var det 400 ägget. Ja, mycket det... blåsningar senare. Ja. Nu kör vi, nu sätter vi igång och paketerar. Ja, det gör jag. Så. Det gör jag. Åh, fan vad du luktar illa alltså. Det är ju inte... Filip fick ju ett mer organiserat. Så, varför har vi då gjort allt det här? Jo, men Victoria ska ju till träffa sin morsa på Gucci-butiken och handla en present. Vi tänkte vi kunde hänga på dig bara. All right. Däråt ligger Gucci-butiken. Men du, om man jämför Stureplan med andra shoppingdistrikt i världen, vilket tycker du står sig Stureplan starkt, tycker du, mot om man jämför med exempelvis... Det står sig en skala på 1-10, ungefär 5-6. Vilket tycker du är världens bästa shoppingdistrikt? Jag tycker det är Milano. Är Milano verkligen också bra? Också Hollywood. Var är så Hollywood i New York? Ja, just det. Pitstop! Det där är bland det äckligaste jag har sett i hela mitt liv. You're shitting eggs. Fan, vad har de gjort? Mamma mia. I ditt fall, om du går kliver ur en limo i för sig och benen glider så här, då... Man kan bara använda en klänning en gång. Det jag skulle säga, det är lite externa uppfattningar. Det är Lars Weiss för tusan. Lars Weiss? Ja, det... Kommer du ihåg att vi satt ihop en gång? På Jarovski. På Jarovski. Ja. Trevligt. Ja, jag tycker vi har hittat någon ny sida i alla fall. Lars Weiss är nybliven pappa också, grattis till det. Gammal vd för TV4, det är ju roligt. Och så skulle han då säga, gud, ni har utvecklats sen sist, vad höll ni på med trams? Då skulle man kunna vända på steken och säga, herregud, du är tillsammans med Anna Lindmarker. Det om något är väl trams? Det är farsa vid 60 års ålder. Ja, för mig, please. Gnäll lite nu. Den finns här. Med, Jamie Foxx. Jamie Foxx. Oh my god, you better kick out this shit. Men vilken typ av väska vill du ha? En sån här axelväska eller vad du letar efter? Victoria, du måste ju vi vill vara med när du hittar någonting i butiken här, det vore roligt. Att det är okej att gå in här och filma. Nej, jag är bara här och shoppar, de följer efter mig. Nej, då skulle jag gå ut härifrån om jag var nytt. Är det så det blir alltså? Ja, om man kommer fram, om man ramlar. Vi gör det så släpper vi Victor. När hösten kom. Var det någon som kände börjar om? Kom hit! Kom ens i gubbar! Kom! Jo! Alltså, gift med Charlotte Perrelli. Det är någon slags mellankändis i Sverige. Trevlig man! Vi får några ögonen öppna. Här kan vem som helst gick. Magnus Uggla vore roligt att träffa här. Jätteofta. Jag ser Lars Berghagen ser mig här i princip varannan dag. Nu, håller du kvar? Anneli Alhanko går här bakom. Jag vet inte. Primadonnan på Stockholms Ballett. Det är Anneli Alhanko. Ja, Anneli Alhanko, prima ballerina. Ja, en sista kändis borde man kunna säga. Men just för att ge tittarna ni där hemma illusionen av hur kändiset är i Stockholm. Ja. Samt Fredrik, för Guds skull. Lars-Erik Winlemsson. Hallå där! Ja, vad snygga ni är. Min hund älskar era dessert där. Han ska nog älska mig. Jag har bacon över hela kroppen. Är det så? Ja. Men, vad är det för bra? Vi har umgåtts med... Vi har varit Acon och Begg tillsammans. Acon och Begg! Begg och Begg! Får jag gå nu? Det får du. Tack!
Ja, nu ska vi så kort summera. Vi har alltså fått träffa Lars Weiss, ja, Nicola Pirelli, ja. Anneli Alhanko och Lars-Åke Wilhelmsson, ja, alias Bamsan. Det är bra. Det tycker jag är bra. Vi är färdiga för idag till studion.